Jaha. Hej! Du börjar Sträck på dig. skådespela direkt. De finner det. Jag vet, jag såg det. Ja, jag med. Men det är för att jag åt så mycket julsaker i helgen. Julsaker? Ja. Nu rycker vi tagga, kolla! Pepparkaksdeg och kolla. Lussebullar. Såg du? Julskump till tomtar. Julskump till tomtar. Jag var 14 när jag fick börja här nere och hjälpa till att jobba. Mm. Jag har ingen aning. Men du var jag är typ 14, så jag. Du var yngre, hon var yngre. Kanske 8. Jag har ju haft en dröm om att bli skådespelare och artist. Så jag har gått teatergymnasium i Stockholm. Och så flyttade jag hem efter det för att jag saknar familjen. Så nu jag hamnar bara här. Nu har jag säsongat åt pappa två, alltså hel höstar liksom, hela säsonger. Så innan har jag bara ströjobbat varje säsong. Mm. Så det var inte tanken från början, det bara blev så. Väldigt många av mina kompisar jagar, så de tycker inte att det här är konstigt, det jag gör. Och det är väldigt många av mina kompisar som gillar att stycka också. Det är mer tjejkompisar som inte tycker att det är normalt, typ. Men alla mina killkompisar tycker det är coolt. Jag tog med min kompis ner en gång. Hon tyckte inte det var kul. Nu för tiden tycker folk att det är coolt. Jag brukar skryta om det på krogen, att jag är slaktare. Men när jag gick på en... på gymnasiet med många vegetarianer och djuraktivister, då vågade jag inte säga vad pappa jobbar med de två första åren. Men sen tyckte de att det var coolt för att det var liksom ekologiskt kött. Så då var det okej. Okay. Ja, det är katt. Men det ser bra ut. Tänk på gymskräcket där. Det ser ut att bli jättebra där. Som vanligt. Min jaktresa började väldigt, väldigt tidigt. Jag satt i en pulka och fodrade ut rådjur med kaprefoder med min farfar när jag var 3, 4, 5 år. Det har jag väl kanske inga större minnen av, men jag har ändå minnen av att vi var ute och fodrade rådjuren på den tiden. Och det här var ju ganska tidigt, 60-talen då. Och från den dagen så var jag fast biten i både naturen och jakten. Och jakten har för mig sedan följt mig som mitt absolut största livsintresse. Så för mig har det här yrket som sedermera blev ett yrke har blivit ett sätt att leva. Tillvaratagande tycker jag alltid har varit den största och viktigaste delen för att ge en rätten att kunna jaga överhuvudtaget. Och då så vart det, jag intresserade mig tidigt, redan som liten, med att hålla på med viltet och lära sig allting om det. Så att det vart nog ganska naturligt. Från början så var det meningen att det här viltslaktvis skulle bli en kursverksamhet. Jag skulle lära yngre jägare och så vidare att skära både flå och stycka. Men sen vart det mer och mer utvidgat till att jag säljer vilt också i det här slakteriet. Ja, i början tyckte jag kanske att ta ur ett djur luktade illa. Men man vänjer sig med alla lukter. Så nu är det ingen. Jag tycker det är äckligt när jag råkar späcka snippblåsan eller vad det är. Vad säger du? Han filmar. Vad heter det? Vad heter den där? Urinblåsa. Ja. På vildsvinen när man spräcker urinblåsan stinker det typ hur mycket som helst. Det är väldigt äckligt. Ja, det är jag ber om ursäkt. Nej, men jag vet inte. Jag har inte riktigt fastnat för att gå ut i skogen. Det är lite långtråkigt fortfarande. Men det kanske kommer. Mm. Ja, jag gillar mer att vara ute i skogen än att stå här. Vi kompenserar upp för den. Exakt. Teamwork. Elsa har ju varit med lite grann och jagat och så, men hon har väl kanske inte det där riktiga jaktintresset. Däremot Elvira har ju jakten som sitt stora intresse då, bland flera såklart då. Men däremot att hantera viltet och vara med och vara ute i skogen, det har nog egentligen hela familjen uppskattat. Han var asfin. Ja, en sån här bock skjuter man inte, tycker jag.
Det är en fyrtaggare, stor och fin i kroppen. Och ja, det är alltid svårt att säga om han kommer att bli bra eller inte, men den är fin i alla fall. Kolla den för att se. Man får uppleva naturen när den är så vackrast och få se den lever upp. Allting vaknar till liv. Och så kan man ju faktiskt urskiljsjaga så gott det går, även om det kan vara svårt. Så det här tycker jag är en perfekt start på morgonen. Första gången jag var med ute i skogen med pappa så var jag väl kanske 6 år typ. Det var kul. Jag tror det första var älgjakt faktiskt. Och då så tyckte jag det var så kul, så sa pappa typ, ja nu bryter vi och så åker vi hem då. Så sa jag bara, är det slut för idag? Och pappa bara, ja. För att han trodde att jag liksom ville åka hem, så sa att jag ville vara kvar i skogen. Så att då stannade vi en timme till typ. Sen har jag hängt med sen dess. Det är otroligt viktigt att ungdomar får kunskap om var köttet kommer ifrån. Det här skulle egentligen vara ett ämne för skolbänken. Jakt skulle ändå vara någonting som i tidigt stadium förklaras vad det är för någonting. Det här är någonting som har funnits med människan sedan människan satte sin fot på jorden. Du måste jaga för att överleva. Man är samlare, man är jägare, man är fiskare. Det finns där och det kommer aldrig försvinna. Så jag tycker det här är oerhört viktigt för ungdomarna, och det är kanske också någonting som vi borde anamma mer i jägarexamensutbildningarna. Att man får en tillvaratagning, man får ett mentorår innan man får sin jägarexamen. För det viktigaste som ger dig rätten att kunna gå ut i skogen och jaga, det är att kunna ta rätt på sitt vilt på ett värdigt sätt. Men det kan ju inte vara. Och hon hämtade hos dig i lördags, va? Den här veckan har vi hämtat djur från 2 gods. Och då sköt de väldigt mycket. Så nu har vi mellan 60 och 70 djur som hänger här inne. Men då är det ganska mycket. Annars kanske det är 30. Mm. Då brukar vi göra det på 2 till 3 dagar. Alltså från att hämta dem, flå dem, putsa och sen stycka dem, packa. På 3 timmar så flår jag ungefär 13 till 15 djur. Alltså normalt stora, kanske inte stora kronhjortar. Det tar lite längre tid. Ja, men det är det bästa kött du kan få tag i. Ett klimatsmart, ofta närproducerat kött. Finns inga kemikalier, det finns inga gifter, det finns ingenting i det här. Utan det här är en naturligt kött, en otroligt bra, jag skulle säga världens bästa proteinkälla. Vi är väldigt bortskämda med mycket gott kött hemma. Jag äter aldrig kött på restaurang. Nej. För då är det inte lika gott. Nej. Pappa gör det perfekt. Vi äter vilt flera gånger i veckan. Typ fredag, lördag, söndag ibland. Och sen äter vi ofta kanske så här, vi kanske äter taco en tisdag och då brukar vi använda lite jordfärs. Från början så är det här väldigt mansdominerat, var ju en gång i tiden både jakten och hanteringen. Egentligen så var det kvinnan som stod i köket och lagade maten, men det här har ju tack och lov växt bort genom åren, och på något sätt tycker man ändå att det känns mera spännande att det är faktiskt unga tjejer som tycker det här är roligt. Så att man har ju förstått genom åren att det har nog funnits väldigt mycket tjejer som har haft intresse för det här, men som ändå inte har kunnat utveckla det på grund av att de just är tjejer. Vi rider ju, vi har häst. Ja, vi har häst. Jag jagar. Vi har hund. Vi har väldigt många hundar. Min mormor hade massa katter. Så vi typ. Vi hade fiskarna. Till och med. Men de dog. Så vi flodde dem och jag. Aj, ser du mycket dagar inne? Vi har också haft en papegoja. Ja, men den dog med. Men det berättar vi inte om. Och kanariefrågor. Det får du klippa bort. Och kanariefrågor. Och så har vi höns. Och kaniner. Gud, vi har för många djur.